I denna video så ska vi prata om de nya regeländringarna för teoriprov och uppkörning som kommer den 1 mars 2020. Hej och välkomna ska det vara till kökortsidan.se hemsidan där vi hjälper dig att ta sökortet snabbare, enklare och billigare. Så bli medlem där idag. Följer du inte oss på Instagram så gör det nu, där släpper vi en bild varje dag klockan 12 med en fråga. Och så har vi en Instagram story där jag ställer en fråga varje dag som ni kan klicka på eller trycka på. Och dagen efter så kommer jag med ett svar. Lyssnar du inte på körkortsljudboken så gör det nu på Spotify och där poddar finns. Hörni, den första mars 2020 så kommer nya regler angående teoriprov och uppkörning. Och, då, och den stora förändringen är, eh, alltså, det är att du behöver få godkänt på, te, eh, på teoriprovet för att kunna gå och göra uppkörningen. Teoriprovet kommer ha en giltighetstid på 4 månader istället för 2 månader. Det här är den stora, eh, alltså den stora förändringen. Men det finns ju lite andra spelregler att förhålla sig till också, till exempel bokningen. När du bokar teoriprov och uppkörning så kan du välja mellan att boka teoriprov och uppkörning direkt eller att bara boka teoriprovet för att under ett senare tillfälle boka uppkörningen. Vi rekommenderar att man bokar teoriprovet och uppkörningen direkt och att man lämnar ett utrymme mellan teoriprovet och uppkörningen på ungefär 2-3 veckor. Och det är för att om du skulle kugga på teoriprovet så har du tid på dig att göra om teoriprovet innan du gör din uppkörning. Väldigt många eh, vill ju eh, alltså boka teoriprov och uppkörning inom 24 timmar så att man eh, gör dem i, inom en kort tid. Speciellt om man fyller 18 år och bara vill få dem gjorda. Problemet med det det är att eh, om du skulle kugga på teoriprovet så får du inte göra uppkörningen plus att du kommer behöva betala en avgift för uppkörningen ändå. Och det är för att du måste boka, förlåt, avboka teoriprovet och uppkörningen senast 24 timmar innan provet för att slippa en avgift. Så skulle du kuggar på teoriprovet och du kuggar igen och, igen och igen och igen och du inser att du kommer inte kunna göra uppkörningen så är du ansvarig för att du avbokar uppkörningen senast 24 timmar innan uppkörningstillfället för att slippa en avgift. Så att uppkörningen kommer inte att avbokas automatiskt bara för att du kuggar på teoriprovet. Det här är de stora sakerna angående de, de nya ändringarna som sker den första mars. Alltså, du måste få godkänt på teoriprovet för att kunna göra uppkörningen och att giltighetstiden på teoriprovet är på fyra månader. Det var allt för vet ni. Hoppas att ni tar körkortet så, så fort det bara vet du, går. Och kom ihåg att köra försiktigt och hålla avståndet.